Marcus Noterius är redo för fartgrenarna upp i Åre. Ja, man vill ju inte ha något motstånd då när man ska ha riktig fart. Det gäller ju att ha en slimmad dräkt, Marcus. Det har du. Ja, jag har ju det. Jag vet inte hur det ser ut. Jag vill nog inte veta själv hur det ser ut. Jag fäll ner brillorna. Bra. Nu ska vi, hann ju inte köra vår lilla tävling här förra gången. Hans, men nu ska vi göra det. Och du som gammal landslagsåkare och fartåkare, vad ska jag tänka på nu då? Ja, framförallt fram i grejerna, fram i plösen. Okej, okay, just där. 500 lapp här fram liksom. Ja. Men nu är det liksom bara stå på. Ja, och den här skidorna går ju, du måste ju upp en 80-90 km timmar innan de funkar då. Så du måste krypa ihop liksom, trycka just det, ner. Ja, men 80-90, just det, 80-90, det kommer jag ju upp i, tror jag, ganska lätt va? Ja. Ja, vi får se. Ja, det är bra. Ja, men då kör vi. Ja. Nu är det bara stå på. Ja, just det. Ja, det går undan och pappar också. Sakta ner här. Sådär. Ja, jag kom ju... Ja, jag kom ju ner. Ja, men det var absolut okej. Ja, men du, egentligen så där får man ju inte åka när man är turist i backen, va, eller? Nej, vi måste jobba lite på den staten. Ja, det är bra. Det är bra att förbättra. Tack så mycket. Åh, så kolla vilken service. Ser lite kall ut. Ja, jag har varit lite kall här, känner jag. Måste få på sig. Det är ju så här stjärnorna också får hjälp i målområdet, va? Ja, precis. Just det. Så. Så. Just det. Sådär. Tack så mycket. Här är vi Daniel. Hej. Hej Daniel. Snygg entré. Tack så mycket. Det såg okej ut. Ja, verkligen. Tack så mycket. Snäll. Vi ska prata lite prylar. Ja. Och du jobbar ju med försäljning. Ja, exakt. Hur prylgalna är skidåkare? Nej, väldigt. Entusiasterna älskar ju prylar. Det gör man väl i alla sporter, tror jag. Så att det är väldigt mycket prylsnack. Och vad är det för prylar folk söker och vill ha? Nej, men dels saker såklart som kan hjälpa en i skidåkningen. Men även liksom med, som idag, det är ganska kallt. Ja. Så du har väl känt nu att det fryser lite lätt. Jag fryser verkligen. Ja. Det är verkligen kallt. Och då finns det... Då finns det ju, exakt, det finns det ju faktiskt nu för tiden elvärme så man kan få lite uppvärmt. Ja. Och framförallt för tårna då. Tårna är ju största problemet. Du vet ju många liksom fjällsemester som har blivit avbrutna att man ska in och värma tårna liksom. Ja. Så då finns det ju alltså dels en strumpa där det är monterad värme och man har ett batteri här uppe på toppen. Ett batteri på strumpan alltså? Exakt, och så har man liksom ett element här under och så slår man bara igång batteriet och så blir det varmt om tårna. Det låter jätteroligt. Ja, det är helt perfekt. Man slår på batteriet och så blir det varmt. Och så håller den där värmen då? Ja, batteriet håller liksom, det finns lite olika lägen, men i alla fall en 7-8 timmar med bra värme liksom. Okay. Och det finns även varianter man kan stoppa i pjäxan där man sätter själva värmeelementet på sulan då. Aha. Och så har man ett batteri uppe på kanten på pjäxan och så kan man styra. Man kan till och med styra det med app nu för tiden, så man behöver liksom bara ta fram mobilen och ställa in vilken värme man vill ha. Men du, man måste fortfarande åka skidor själv. Än så länge så måste man det. Men du, det är fantastiskt. För det här är väl egentligen en sak som folk kan känna av när de är fel, man fryser av fötterna. Ja, och det här kan du använda liksom. Frugan brukar sno mina när hon ska ut och jaga älg. Sitta på älgpasset. Okay. Eller man rider. Tjejerna som sitter på hästen kan ju behöva lite varma fötter de också. Om du får säga en kort grej på slutet. Vad är det viktigaste man ska ha, tycker du? Om man inte, så här är lite mer avancerade prylar. Vad är det viktigaste man ska ha? Det viktigaste ska man ha. Det är skidor kanske? Nej, det är hjälmen. Överlägset hjälmen. En bra hjälm. Ja. Som funkar. En bra hjälm som funkar, som sitter bra och som är hel och som skyddar huvudet. Jättebra. Mm. Jättebra tips. Ja. Tack så mycket. Tack. Som sagt, hjälm, skidor, stavar klarar man sig ganska långt på. Jenny och Steffo, ska ni upp hit? Ni behöver inte en sån här direkt. Ni måste inte ha det. Men man blir lite sugen. Tack snälla. Vi är nu mycket liksom, redo för backen. Man blir väldigt sugen. Minus. Ja, minus direkten faktiskt. Ja, minus direkten. Minus direkten. Du skulle ändå... Nej, vi tänker inte på det.